Hej, välkomna tillbaka till King's Quest 2, den remasterade eller remake-versionen. Romancing the Stones. Vi, kung Graham nu för tiden, vi är inte bara Sir Graham, är ute på jakt efter ett fruntimmer. Som så många andra karrar är. Bushes abound in the forest. Vi pratade med Mother Pumpkin här sist, hon hade blivit bestulen på ett av sina barn, som vi eventuellt kan hjälpa henne med den questen. Och här har vi inte riktigt varit tidigare. A path leads. You are traveling through Weirwood Forest. A path runs through here, coming to a fork in the area to the immediate east. To the south, you notice a tree with a curious door built into its trunk. Okej, vi har ju varit vid det trädet, så... It would be fun to climb the... Vi får inte klättra i några träd. Jag undrar ifall vi kommer komma över något träd vi får klättra i. Jag testar stenarna också. Don't bother moving the rock. Okej då. Town. Där står ju någonting i vår lapp om staden. Don't bother moving the log. Okej. The sign reads town. Wow, vilken input. Gray rocks litter the forest floor. Don't bother moving the... Jag får inte göra någonting. There's no need to realign the sign. It's fine. Är du säker? Jag tror vi tar en titt till höger här innan vi eventuellt beger oss upp till staden. Wow. Vilket mäktigt hus. Eller kyrka. Vi läste ju någon lapp innan om någon kyrka. Det låg i brevlådan vid huset. A decrepit old fence stands as a relic from better times, for the church at least. A beautiful stained glass window depicts a radiant full moon. It is certainly one of the more unique images you have seen on a church. You have come to the church of Kolyma. It is said that all are welcome and that the monks living here often help those in need. Det låter ju bra. You can see inside when you look in the window. It is hard to notice details though. Den klockan känns som man ska A ringa i. large brass bell sits atop the church. Visst gör det. Men låt oss bege oss in. Höra ifall munkarna vill hjälpa oss. The door appears to be barred from the inside. The church must not be open at this time. Nej, vad sa den lappen? Open dusk till dawn. Eller dawn till dusk. The door appears to be barred from the... Someone might not be pleased if the bushes were to suddenly go missing. Nej, det är faktiskt väldigt sant. Someone... The monks who inhabit the church may not appreciate you removing their fence, bent and twisted though it may be. Tror inte vi kan röra vid den, va? You are not Laura Bow, so you do not need a bell. Det var en referens som inte jag förstod, men den är säkert väldigt fyndig för de som förstår den. Kan vi knacka på här förresten? You decide to leave the boards where they are. Okej, han tror jag vill stjäla allting. Det är inte det jag vill. Kan vi inte gå högre här? Really? Nej, tydligen inte. Frågan är ifall spelet kommer att gå in i typ en midnattsfas eller något sånt så småningom. Och vi då kan gå in i kyrkan kanske. Förmodar att det triggas av någonting vi gör, i så fall att vi kanske får den sista gemmen eller något sånt. Vi är ju på jakt efter gems för att öppna en dörr som ska berätta för oss var vår drömkvinna är. There is a sizable hole in one of the trees. One of the trees here seems to be growing around some rocks. Nästan som att den vaktar The den. large mound of rocks here has failed to prevent this majestic tree from thriving to a grand old age. This tree has a large knothole on its side. Där var det någonting jag There kunde is göra. nothing in this knothole. Okej då. When you peer into the hole of the pine tree, Whoa. you see a mallet lying there. You pick it up and take it with you. Jag trodde ju inte att jag skulle få lov att klättra upp där, men det fick vi tydligen. The head of the mallet is made of iron. It has a long wooden handle. It is heavy.
Jag har väl ingenting jag har någon anledning till att jag ska kunna kombinera för tillfället. Jag har inte sett för några fiender än så länge. It would be fun to climb the trees. Men kanske det kommer någon wolf eller något sånt så småningom. Ja, vi gick ju upp mot staden. Jag tänkte varför kom vi upp här nu? Men vi gick ju absolut till staden. It is likely that this haystack was piled here by farmers from the town. A faded blue sheet has been tightly stretched across it to prevent the straw from blowing away in the wind. Kan vi ta lite halm? Hey! What? Who said that? I did. Är det en levande höstack? I'm down here in the hay. Oh. Nej. Well, who are you? My name is Yes? I can't seem to remember. Well then, what are you? En pumpa? Oh, I'm Yes? can't seem to remember that either. Well, what are you doing in this haystack? That's easy. I was looking for, You can't remember. no. Sorry. Letar han efter en nål kanske? How long have you been in there? Let's see. It couldn't be longer than, Yes? 3, maybe 4 weeks. Weeks? Yep. Pardon me for saying, but you sound as if you have a bit of a cold. Yes. It's all Hösnuva? this hay. It's giving me hay fever. Jag tyckte jag kände igen den rösten. Kan ju vara någon typ tecknad... Säger jag det spontant eller var det för att jag klickar där? Kan vi prata med varandra? The haystack, or rather whoever or whatever is inside it, is no longer responsive to your inquiries. Okej, vi har väl ingenting vi kan hjälpa den med. Vi behöver inte fånga den. Jag har ingen medicin mot hösnuva, nej. The sickly line of trees to the west form the edge. Those trees do not look too healthy, and you don't really want to touch them. Okej. If you remove the sign, the locals might remove something from you. Stealing is a serious crime in many lands. Jag vill kanske inte stjäla den, jag vill titta på den. The sign reads Kolyma. Tack för att du förtydligar det. Hatchoo! Jag sa att jag har 15 poäng i alla fall av 185, inte illa You see a pinkat. man bending over the fountain. He appears to be trying to retrieve something from it. Vilken fin stad. Eller by. Aha! Got him. Kan det vara att han samlar in mynt? The town continues to the north away, but you are not interested in what lies in that direction. Verkligen. A tall statue of a man stands prominently at the entrance of town. It looks to have been placed here quite a number of years ago. The statue bears a plaque which reads, Count Kaldor, ruler and protector of Kolyma. Count Kaldor. A tall statue. Okej. The door of the antique shop is your gateway to the priceless treasures beyond. Maybe. The sign atop the store simply says, A. Hej. You have entered the town of Two buildings in particular catch your attention. The antique shop and the town library. Men det var dem jag ville A titta på. townsperson wanders the street. Japp. Är han snäll? Jag var bara beredd med svärdet ifall de skulle vara undsinta. You have entered the two Japp, building. japp. You have entered the Ja, two okej. building. Ja, förlåt. Frågan är om jag inte kan gå dit överhuvudtaget. Det verkar nästan A så. small pumpkin sits in a bowl nearby. Ah. As refreshing as this fountain looks, you really don't want to drink water that the merchant has been fishing around in with his bare hands. All right. Låt oss gå bort och prata med honom. The merchant has a distinct out-of-town appearance and a get-out-of-town aroma.
Greetings, merchant. A visitor arrived new, no? A sense I possess for these things. Need you have for my wares of great specialty? What wares do you sell, good merchant? For Pumpkin. yourself, behold them. You look over the merchant's wares of great specialty and quickly reevaluate them as junk. You seem to have quite a selection of, well, quite a selection. A keen eye have you. In an item or two provoke interest, I might. A daunting task. Rather, by all means. This I have. You appraise the object he holds up to you. It is a simple shell, intricately fashioned into the shape of a comb. The workmanship is unlike anything you have ever seen. Fascinating. Where did you find such a thing? Oh, old it is. From ancient times descends. Valuable, without question. Royal property, former, to be sure. You consider his story. Then you begin wondering which beach he found it on. Kan vi prata med honom? If I were to, say, purchase the shell, what would it cost? A trifle would you expend? 7 golds. I fear that I did not bring any money. Curiosity, I find, in one who travels but with nothing to barter brings. Good point. Ja, det innebär väl att vi måste skaffa oss mynt på något sätt, men pumpan tror jag vi är intresserade av. Might you trade the shell comb for something? The merchant ponders over this for a moment. Of value, many things are. Of fancy, only one I have. And that is? Pearls. Ja, då får vi nu dyka i vattnet skulle jag tro. A small pump. You can't just pick it up while the merchant is watching. Men kan vi köpa den? You say a few words to the small pumpkin. To your astonishment, it replies. No. Sorry. No. Sorry. Jag tycker det är så kul. Hans svar. No, sorry. No. Sorry. Okej. Det verkar inte som han var intresserad av att sälja. You consider confronting the merchant about the theft of the pumpkin, but as a stranger in town, you don't want to cause a scene. Perhaps a more subtle approach is in order. Ja. You consider Okej, då måste vi väl byta på något sätt. Ska vi bara hugga ner honom? Nej, det låter väl inte rimligt. Lovely flowers bloom in pots beneath the window. Okej, så det som var intressant det var en shop eller vad det var och biblioteket. The sign reads Kolyma Library. Kan vi prata med någon som kan få förresten? Repressing the urge to burst into song. Repress. The people of Kolyma lead busy lives. They have no time for... Okej. Nej, det kunde vi inte göra. Så som det sitter en liten lapp här. Jag tror nästan jag vill spekulera i vad det är innan vi gör någonting. The door is plain and has a mail slot. It also has a sign posted on it. You read it. The family of the deceased wishes to thank all who have expressed their condolences over the passing of their loved ones. Frederick enjoyed life and literature and had an ever-present, if sometimes wicked, sense of humor. May his soul be at peace in the realm. You also notice something sticking out from under the door. It's you, King Graham of Daventry. Sounds a lot. The door is plain and has a mail slot. It also has a sign posted on it. May his soul be at peace in the realm of the dead and may its lord judge him worthy of eternal happiness. Känns som att det ska vara en berättarröst här över också. I och med att där är väntesymbolen. You also notice something sticking out from under the door. Kan vi plocka upp det? You are unable to retrieve anything from there. You are unable to retrieve anything from there. You can't quite get your fingers on whatever is visible under the door. Har vi någonting vi skulle kunna använda? There's no need to use that there.
Inte? Jag tyckte det verkar som en rimlig idé. Kan vi peta med vårt svärd? Making sure that no one is Wow. watching, you slide your thin blade under the door and draw out what appears to be a letter. Det trodde jag absolut inte jag kunde göra. Men hej och hå. It is a letter addressed to the resident of the town. You open the letter and read it. Dear applicant, please find enclosed the library membership card to which you are now entitled. The 5-year application process has concluded, and we are pleased to inform you that your status as a member of the town library is confirmed. Welcome to an exclusive group of patrons. Yours sincerely, Town Librarian. P.S. Please sign your name on the card to ensure validation. Där lyckades jag nu lösa ett litet problem, något prematurt. Men det är väl inget fel på det. Förmodligen behöver ett lånekort för att låna en bok som jag behöver till något annat som vi inte vet riktigt än, men... You attempt to sign the card with your finger. No luck. Okej, så vi måste ha en penna och skriva in någonting. Ja, okej. Fine. Så låt oss gå in och prata med... The door to the library is closed, but not locked. Well, good news for me. Then maybe I can enter. Yay! Och vad skönt att vara inomhus. Skönt att slippa musiken också. Det var ganska påfrestande musik förut. Jag tror nästan jag ska sänka volymen på musiken lite faktiskt. Game speed. Nej, det är fine som det är. Så. Nej, skönt att vara inomhus. Väldigt mycket går runt i naturen bara. Piles upon piles of unstacked books lay scattered around the library. A large grandfather clock sits against the wall. It seems to keep good time. The clock indicates that it is midday. Ja, det låter rimligt. Så eventuellt kan vi kontrollera här vad klockan är om vi skulle behöva det vid något As you watch tillfälle. the pendulum swing back and forth, back and forth, back and forth, you feel a bit lightheaded. Ja, lite hypnos nästan. Presumably, these pull-out drawers contain an index card system for locating books. Piles upon piles. Tror vi behöver få anledning till att besöka detta sen. You glance at the titles on this shelf. Chronicles of the Brady Bunch. Interesting. This book What? has a warning label. Prolonged exposure may cause irreparable damage to your perception of reality. Den vill jag läsa. You would not know where to start. Perhaps the librarian could be of help here. Ja, jag vet inte ens varför jag är här inne. You glance at the titles on this shelf. Remember the Triton, an autobiography from the ruler of the Mer people. Det var lite olika referenser där. Remember the Titans var det en swing på, men sen det andra det refererar till vet jag inte riktigt vad det var. You glance at the titles on this shelf. Revealing the truth about seeing unicorns and something about oneself in the process. All right. Future's History, the true story of Space Quest 12. Gullible's Travels. Oh my god, det är olika titlar på alla hyllorna. A guide to bushranging. Safety tips on robbery while wearing a metal box on your head. The Theory of Relativity and other half-baked crackpot ideas. Ja, jag kommer kanske inte gå igenom alla här, det känns inte så viktigt, men de är ganska roliga. Så om du själv spelar spelet så finns det absolut en vits med att gå igenom och kolla vad alla de är för något. Icebergs and unsinkable ships. Ja. Piles upon... A rather plump and stern-looking woman is seated behind the desk. Every so often she glances away and appears to lose her train of thought. The monotony of being a librarian must be getting to her. Det känns inte som det borde vara så monotont att jobba här ju. Jag måste bara läsa de översta här också. The town library of Kolyma is not much more than a room packed full of books. You would imagine there to be quite a lot of interesting reading to be done here, if only you had the time to do it. Men det där ser ut att vara något speciellt där uppe, men det är det förmodligen inte. Men låt oss prata med henne och se vad hon har att säga. May I help you?
Yes, I was hoping to enrich my knowledge of this fair land by way of perusing your historical texts. My, that was well put. Verkligen. No. Not terribly No. effective, though. What? Vad små här musiken här är helt fantastisk ju. De små tutorna som kom där. Tweet, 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 tweet. Pardon me, perhaps I was not clear? You were. Then may I? No. No! Det är en sur... Why Någonting. can't I? You are not a member. Well then, can I become a member? No. No. Du borde säga ja, men att väntetiden är 5 år. För då har vi redan fått reda på att den är... Why can I not become a member? We already have far too many members. Okay då. It's difficult to keep track of everything. How many members are there? 4. 2. Och jag är typ en av dem i och med att jag har ett kort. If I may inquire, who are your 2 members? You may not. Neither the Count of Kolyma nor the elderly gentleman who lives next door would approve of my divulging that information to you. Ah, thank you anyway. Ja, där fick vi ju en hint om det. Så om vi inte hade hämtat brevet tidigare så hade vi sett att han var deceased och hittat brevet där. Men sen var det något You mer att säga. mentioned that the Count of Kolyma is a member of this library. Yes. Have you seen him recently? The librarian looks at you strangely. No. No! Känns som hon har mer att säga. Is there any way I might meet the Count? Yes. How? Die. Jag måste säga att humorn i det första spelet var bra, men den är snäppet vassare här. No! No! Yes! Die! Helt otroligt. I would have to die to meet the Count? Yes! Depends. On what? Your importance. And if I am important? Then you might be fortunate enough to be buried on his estate. Är han en zombie eller är det att man bara blir begravd på hans tomt så räknar hon det som att man träffar honom? Jag vet inte riktigt hur hon resonerar. Who is buried on the Count's estate? Counts. Aha, past Counts, of course. Anyone else? Yes. Who? Him. Pardon? Do you mean the Count is dead? The librarian decides to avoid your gaze and seems disinclined to speak further with you on the subject. Var det end of the line där då? The librarian seems disinclined. Ja, vi har väl egentligen ingen vits av att träffa The Count, tror jag. Är det en penna där förresten? Piles upon piles. The library's front desk looks plain yet functional, much like Ah, fuck. Vad står det? the library's front desk looks plain yet functional, much like the person sitting behind it. Det ser ut som att det är en penna eventuellt. Rapping your knuckles on the desk might not be a good way to get the librarian's attention. Okej då. They are a tad too heavy to move about. You think the librarian would not approve if you were to be using her ladder. Stannade klockan upp när någonting händer? You think the Ja, det gjorde den. librarian... Okej, den pausar spelet där. You have no desire to stop the clock. But I want to stop time. You have Okej, vi har ju inte så mycket mer att göra här inne för tillfället känns det som. Och jag förmodar att vi inte kan gå längre hit. Eller? Nej. Sen vi kunde göra någonting med dessa... Perhaps you should leave locating books to the librarian. Okej. You're kidding, right? Not even Mary Poppins could clean this mess up. All right. You're kidding. Perhaps you're kidding, right? Testar jag att ta någon av böckerna först? Ja, det gjorde jag nog, men jag var inte medlem eller något sånt tror jag han sa. All right, men vi är en bit på vägen känns det som. Så Graham, låt oss gå hit här. Se ifall vi kan sälja örhängena kanske. Varför vet jag inte, men det finns säkert anledning till att göra det. The door is locked. A sign next to it reads, "Open from noon till sunset." The sun's position in the sky indicates it is currently midday. The owner must not be an early riser. Nej, och klockan inne i biblioteket sa ju också att den var typ 12. Men då verkar det absolut som att här är olika tider på dygnet där man ska göra saker, vilket är ganska intressant. Det innebär ju att hela världen
alltså dubblas eller tripplas beroende på hur många tillfällen på dygnet vi kommer vara här. Intressant. Se hur långt upp vi kan gå här ifall det är något stopp eller om vi får lov att lämna. The town continues to the north away, but you are not interested in what lies in that direction. Nej, tydligen inte. The town gives you a pleasant feeling. Okej. Poking strangers in the street is usually considered bad form and may put you in a bad way. Är ni pratsamma? The farmers are deep in conversation. You think it best not to interrupt them with idle chit-chat. Okej. Ja, då har vi nog tyvärr inte mycket mer att göra här, men vi kan eventuellt gå åt höger ut härifrån i alla fall. Så vi fick inte uträtta The town allt för continues mycket. to the east away, but you... Okej. Nej, då får vi nog lämna staden därhen för tillfället. Jag har ingen riktigt bra idé. Vi har ju inte utforskat hela världen här än, tror jag. Jag vill återigen equipa mitt svärd ifall det skulle behövas av någon mystisk anläggning. Kan jag gå åt vänster förresten? Nej. Ja, jag klickar förbi den så. Kanske. Inte? Nej. Här har vi eventuellt utforskat allt. Det är någonting med det här trädet eventuellt. Nej, Graham, gå inte som en berusad... Nej, Graham. Lugnt och fint. Nej, då kan vi nog inte gå vänster där. Så låt oss gå neråt. Och vad hade vi åt höger? Hade vi kyrkan... Tror jag eventuellt... Vi hade... Jag måste bara kolla här så jag har koll på kartan. Japp. Och där är väl inte öppet än heller. Nej, jag tror inte tiden på dygnet har förändrats någonting. Kom vi från vänster, då gjorde vi nu, så låt oss gå ner. Jag måste säga, än så länge är det lättare att hitta på denna kartan än vad det var på i föregående spelet. Lite mer tydliga vägar och allt sånt. You peer into the depths of the chasm. That is one long drop. Och jag förmodar att jag inte vill trilla ner. You push the bush. Det känns som att den blomman är viktig. Bushes abound in the forest. Nej, tydligen inte. You have come upon a quick little dwarf. Dwarves have a bad reputation for stealing treasure. Be careful. Nej! Jag gick in i busken. Fan. Stal han någonting? Nej. Han stal ingenting. Jag har haft tur med dvärgarna både första spelet och detta. Jag vet inte om det är en bugg. Eller om det är att jag inte har någonting som han tycker om. Det kanske var mynt eller något sånt han stjäl. Jag tror inte jag hade fler grejer än detta, va? Nej, coin jag hade var dom och det var ingen mynt ändå, så nej, fine. Ska se om vi kan jaga fatt honom och sprätta upp honom. Nej, prata med honom menar jag förstås. Jag vill nu upp oss till vänster där faktiskt. Och det var ingen hemma där heller. Trevligt fågelkvitter i bakgrunden. Tror jag har varit uppe också. You have come upon a Nej, glöm det. Dwarves have a bad reputation for stealing treasure. Be careful. Frågan är vad den räknas som treasure. Ska vi gå vänster den gången kanske? Kommer inte ihåg ifall vi gick uppåt eller om vi bara gått åt höger. Men här har jag också varit. Jag tar tillbaka det jag sa om att kartan här var lättare. Nej, det är inte så farligt, men det är ändå vägar. Okej, nu är vi här. Okej. Vänta, kan vi prata med henne förresten? Vi har ju träffat hennes barn. The mother pumpkin looks distressed. Okej. Vi är tillbaka vid svanarna. Okej, är det där någonting? This is the northwest corner. It feels fine. All right. Gå
Men varför vill du inte gå? Han har så korta ben, han kan... Kolla, det är inte det här är så grästuva han kan gå över. Så, nu är vi tillbaka här i alla fall. Jag tror nu vi får inspektera... Kan vi klättra i det trädet? Nej. Kan vi gå runt om på det hållet? Det verkar inte så heller. Nej. Kan vi gå hit? Annars tror jag vi får börja bege oss... Vänta lite. Gå tillbaka, Graham. Det där ser ut till vara någonting. The rear of a cave dominates this. The rear, though you feel a sense of unease from the area directly to the west, everything feels fine. Okej, nej, då var det ingenting. Oh, är det Batcave? Undrar om det är en referens. Så, som sagt vi har en gem förmodligen ute i havet. Så det finns ju anledning till att simma där. Cave, the bat symbol above the entrance starts radiating an ominous black glow. Okej. It is a human skull with a radiant blue stone wedged into its eye socket. Aha. This guy was decapitated long ago. Kan det vara en av gemsen jag behöver? Och se för det är en i den också. Det är det It is inte. a human skull with large eye sockets. Det skulle absolut kunna vara den jag behöver. Unless you are mistaken, the symbol above the cave entrance bears a striking similarity to a bat. A shiver runs down your spine as you look at it. It's almost as if some dark force were radiating from it. Har vi någonting vi skulle kunna... Kanske en hammare? You have no reason to shatter this skull. Jag har visst det reason. Lögner och bedrägeri alltihopa. Ska vi equippa vårt svärd igen? Kanske är lika så bäst. Jag har fortfarande inte använt en enda av mina grejer. Även om jag vet. Kan vi gå in i grottan eller den hindrar mig? Wow. You saw black glow. You did not slow. Turned not away. You've had your day. Ja, good thing I saved. Hur ska vi kunna... Jag har ingenting jag kan lägga ut på marken för att hindra dem. Nej, det skulle jag inte tro. Ska vi se om vi kommer ner till stranden där vi... Hello? You see a little girl wandering around the meadow. She wears a ruby red cloak and appears to be searching for something. Letar hon efter örhängen. Hello? Repressing the urge to... Är han. Tror den skulle lämna. Det känns som att hon bara dyker upp ibland. Hello, who are you? Är det Red Riding Hood? What is yours? Possum. That is what my grandma calls me. She is not at all well these days. I was collecting flowers for her, but now I cannot anymore. Hon låter creepy! My basket is missing. I looked everywhere for it. It must be around here somewhere. I will keep my eye out for it. Thank you, Graham. Jag vet inte om det är meningen, men hon låter jättecreepy. Det lät nästan som Gollum eller något sånt, ja. Jesus, vad hemskt det lät. There are many bushes. Uprooting the natural vegetation would be rather pointless, and you would get unnecessarily dirty in the process. Ja, nej. You have no desire to pick... Okej, då ska vi väl utkika efter en korg också. Känns som vi har en del submissions att ta oss an. You look under the log and discover a clam lying beneath it. You pick it up. Vill inte han ha clams eller hade han en kam som när han vill ha pearls, just det. Jag kan tänka mig att item cannot be used on itself. You don't need to put that into the clam. Put that into the clam? Nej, det var ju typ inte det jag vill göra heller. This item cannot be used on itself. This item cannot be used on itself.
Nej, jag förstår det också. You open the clam and discover, to your surprise, a dazzling pearl. Yes. Då har vi en pärla nu ju. Jag tänkte eventuellt att man skulle spruta citron på den för den skulle öppna sig eller sånt. Men nej, det var bara att öppna den. Ja, det var ju bra. Lite otippat att det skulle ligga en mussla där under, men fine. Så ser vi att ska vi ut och dyka kanske? A small rock breaks the surface of the water near the shore. It is not interesting enough to touch. Vad är det i horisonten? You think you can see a tiny speck of a rock on the far horizon. Wow, your eyes are good. Är det bara en referens till mig själv här i metavärlden, eller är det verkliga världen rättare sagt? Nej, låt oss dyka ner och se om vi kan hitta en gem. There's not much to do there. Inte? There's not much to do there. You are swimming in the vast ocean. Ska vi se hur långt vi kan simma? Jag har precis sevat då så att det är ingen större fara. För som sagt, en av gemsen skulle vara i vatten som man inte kunde dricka. Jag tror han kommer dö när vi kommer hit här. Är det så? Är det för att jag tog för lång tid på mig i så fall, eller är det scriptat att han alltid... Nej. There's not... Okej, han drunknar efter ett tag. Jag undrar om man måste ut... Not terribly fit, are you? Swimming for too long was a little too much. Jag tror jag låter det vara till ett senare tillfälle i så fall. För att eventuellt så måste man... The rocks jut out from the water. It is a good thing the sea is calm, or else swimming around here would be too dangerous. The calm water of the clear blue ocean. You have no need to carry water. There is nothing you can do to the small arch that would be remotely productive. Okej, men det verkar nästan som att... Jag kan gå bara ut i vattnet. The rocks jut out from the water. It is a good thing the sea... The arch is a natural rock formation. Känns som att det här kanske är den ön vi ska till så småningom där hon, vår käresta, kanske befinner sig. Och det var nu det jag såg i horisonten tidigare. Kan jag gå rakt över här? Inte, nej. Kan vi gå runt om här då kanske? Jag borde eventuellt gå in där. Det känns som att staden ligger ut till höger där. Så låt oss ta oss upp en skärm och sen till höger. A tall cliff blocks further passage in this direction. It stretches down the coast as far... Okej. Nej, det kunde vi inte göra. Kom igen, simma snabbt nu, orkar inte ta mig tillbaka hela vägen så att... Kom igen. Snabbare. Bra. Okej, detta är nog slutet på kartan The då. rock pile blocks your passage north along the shoreline. Så att det verkar som det var ett naturligt stopp där. They look like rocks. The leaning palm trees sway in the ocean breeze. There are nothing but green coconuts in the palm trees, and the trees are too slippery to climb. Men vi kanske kan slänga upp någonting så att... You are too busy to look in your inventory at the moment. What? You are too busy to look in your inventory at the moment. Kan jag inte titta i min inventory när jag står i vattnet? Är det så? Okej. Jag har nog ingenting jag kan slänga här i alla fall så att... det luktar bröd här någonstans. Det är nog något bageri som bakar bröd och sånt. Luktar fantastiskt gott. Jag menar inte i spelet, jag menar den verkliga världen. A few plants grow in this... Bara som du vet. The meadow becomes rather sickly and ominous in this area. The faint odor of something unpleasant wafts from the eastern clearing.
Känns som att det börjar bli lite mörkare stämning här eventuellt. Kan vi göra något med flugorna? Through the clearing, you can make out part of what appears to be a gloomy swamp. It does not seem overly welcoming to visitors. A few plants grow in the... Wait until you get home before tending to your itching green. You decide that your eyes tell you more than enough. These trees do not look to be as much... Vi skulle också igenom ett swamp för att få en gem, så att vi kanske spanar in det. Jag vill bara kolla vad som ligger här till höger, för det är något vi har sett tidigare. Det hade vi inte. This is a dreary, oppressive swamp. Everything here seems to be growing near foul-smelling water. Very little light manages to filter in through the thick, canopy-like leaves from above. Låt oss ha det equippat. Large, gnarled trees spiral up from the ground. Jag förmodar att vi inte These kan klättra i trees dem. would not be easy to climb, and you have an uneasy feeling that they might not be as passive as they appear. Okej, lite levande träd. Jag kan inte gå ut i svampet heller, verkar det som. Nope. Kan vi gå neråt? Men, Graham! You feel the poisonous water seeping into your skin. Its potency takes effect immediately, and you perish within seconds. Okej, note to self, keep away from water. Eller swamp water anyway. Men jag gillar musiken där inne, har riktigt härlig stämning. Så låt oss... Jag verkar inte riktigt kunna gå... Jag kan nästan inte gå längre ut där. Jo, kanske. Ja, det gick. You are standing at an unknown location somewhere within a wide expanse of marshland. Mist surrounds you in all directions as far as the eye can see. You feel strangely disoriented. Och bara inte detta är någon sån screen som gör att var jag än går blir det typ fel eller något sånt. Vines hang from some of the trees in this area. Det är som en elefant någonstans i These rocks bakgrunden. would serve as a good place to sit and rest if you are not so apprehensive about being here. Vågar jag gå... Jag tror jag ska se här innan så jag slipper gå tillbaka allt för långt. Om jag skulle dö bara för att jag går till höger. Ja, nu är jag inne i samma bild igen. Shit. Intressant. Säg för det alltid blir samma sak om jag går åt höger här. Nej. Det blev det inte. This is a dreary, oppressive swamp. Everything here seems very little light manages to filter. Even if you could lift this... Okej, lite förvirrande. Intressant, intressant. Var gick jag sist? Jag gick upp eller ner? Eller höger? Okej, låt oss testa att gå neråt. Nej, det var nog det. Okej. Och det här är spegelvänt mot det var tidigare typ. Wow. Var är jag? Där är jag. Vill du gå åt höger? Nej. Okej. The dark water looks foul, and it reeks of something even fouler. You strongly suspect that it may be tainted by poison. Det kunde man ju tagit reda på innan jag klev i vattnet tidigare kanske. Ja, det verkar inte vara någon väg åt höger överhuvudtaget, så jag måste nu försöka ta mig neråt här igen utan att dö i vattnet. Kommer jag till samma ställe nu om jag går upp eller är det slumpat? Det är slumpat, ja. Shit, eventuellt kommer jag aldrig ta mig ut härifrån. Låt oss gå rakt upp om det är en möjlighet.
Och då kommer jag tillbaka här och där var ingen väg att gå. Det finns ju en god möjlighet att jag aldrig någonsin kommer att ta mig ut härifrån. Eller? Här har vi nog inte varit, va? Oh my god. Ja. A tree lies half submerged, having long ago succumbed to the poisonous waters of the swamp. Vaguely visible, a dead stump protrudes from the poisoned water. There is nothing remotely interesting about that stump. It is too heavy to move or carry around with you. Var är du, Graham? Du är hela vägen där uppe. Så kan jag gå till vänster. Oh! Jag lyckades fan ta mig ut ändå. Jag vet ju inte riktigt om där är något än. Så... Låt oss gå tillbaka där inne. Fan, jag trodde inte det var där. Okej, men det verkar alltid komma ut om jag går längst uppe till... om jag går rakt upp här. Kommer jag någon annanstans då? Nej, jag verkar inte kunna gå uppåt där. Ja, där. Nej. Okej, än så länge vet jag inte riktigt om jag har någon anledning till vad där inne är. Jag kan tänka mig att förmodligen ska man gå, när du kommer in i swampen så ska du väl gå typ, låt säga ner, höger, vänster, höger, upp eller något sånt. För att hitta den här pärlan. Frågan är om man kan göra det av en, ska man göra det av en slump eller kommer man hitta någon ledtråd? Om det låter jag vara osagt tills vidare. Och nu är vi tillbaka här. Och här hade vi ingenting vi kunde göra direkt. Så låt oss gå neråt här. Och jag kommer säkert att dö om jag trillar ner i vattnet där, så låt oss inte göra det. Jag är lite... Han blir mindre när han går längre bort här i alla fall. Vilket är tjusigt. Och med den här fina vyn jämfört med ute i träskmarken så tycker jag det kan vara ett bra läge att avsluta det här avsnittet. Känns lite mindre produktivt än det första. Nej, egentligen inte. Jag har upptäckt en hel del. Jag har ett par nya attiraljer också, så att nej, det var inte helt oproduktivt. Så att nej, vi får se om vi kan utforska mer. Det känns som det fortfarande är ett par screens vi inte har sett ens, men vi börjar väl närma oss kanske göra någon sidequest i alla fall. Vi har pärlan som vi eventuellt kan köpa pumpan med, så vi har lite grejer vi förmodligen kan göra i alla fall. Så till nästa gång, för ni har det så bra, så ses vi då. Hej! Damn you and the things you say. Damn you and the games you play. Well, I'm not gonna show you